Logistikpodden. Du lyssnar på Logistikpodden. Per-Olof Arnes heter jag, och idag så sitter jag tillsammans med en person som jag har känt. Vågar inte tänka på hur länge, men han var min lärare en gång i tiden när jag pluggade på Chalmers. Och då pratade vi 1993-94 någon gång. Och sedan dess har han gjort en fantastisk resa ute både i akademin och i näringslivet. Så jag säger välkommen till John Wedel. Tack så jättemycket, det är otroligt kul att vara här. Ja, det här ska bli väldigt, väldigt roligt. Och vill ni se hur vi har det så sitter vi på mitt kontor och vi tar 360-bilder. Så en av dem kommer vi att lägga ut på logistikpodden.se, så kan ni se hur det ser ut när vi gör det här. Men du John, även om vi har känt varandra i ganska många år, jag vågar inte räkna hur många år, men det är många år, så tror jag inte att jag känner dig riktigt ändå. Så jag undrar, vem är du? Vi är ju lite olika ålder, vilket gör att vi reste ju inte så mycket ihop som forskare då. Så nej, att, tyvärr har jag förstått. Vi hade ju ganska kul när vi reste runt. Men vi har ju träffats i väldigt många sammanhang. Och så sätt känner vi varandra lite grann. Mm. Men det är ju lite kul, för när du startade den där podden så vet jag att du frågade mig om jag ville vara med. Mm, stämmer. Typ det första avsnittet eller något, ett av de första. Men då fick jag problem med rösten så jag kunde inte vara med. Mm, vi hade en bokning som vi fick ställa in, ja. Stämmer. Och sen har det ju gått liksom 80 avsnitt ungefär. Mm. Men nu... Äntligen. Nu äntligen. Jätteroligt. Nu är det dags. Jätteroligt. Ja, ja. Så att, och det tycker jag, det gör ingenting att vi har väntat lite med detta, för att det här kommer att bli ett innehållsrikt avsnitt. Vi hoppas det. Och fått lite mer rutin under bältet kanske. De första avsnitten så testade man lite format och sådär. Så att jag tror att det är bra. Jag har ju varit runt lite i logistikens värld under snart 40 år. Och jobbat både i konsultvärlden, jag har jobbat i det offentliga och jag har jobbat i det privata. Mm. Ja, du har verkligen varit och i akademin. Och akademin. Ja. Och så har jag sett både säljare och köparsidan. Så att jag har fått lite perspektiv på det. Ja, inte så lite råden. Skulle jag vilja säga då. Så att om vi börjar då med redan när du var min lärare i logistik. Förresten, det vet inte du, men i min bokhylla här så står en perm med dina gamla overheadbilder i. Ja. Som när vi röjde ut något så hittade vi. Så de sparade jag. Och en del av dem används fortfarande fast i nya versioner. Så att det finns ju universalsanningar inom logistiken. Som liksom, de är väl digitaliserade antar jag. Sen länge. Men vad jag skulle säga var att redan när du var min lärare då på 90-talet så hade du varit ute utanför Chalmers. Och hade väldigt många bra exempel. Det kommer jag ihåg från logistikundervisningen. Du hade logistikgrundkursen då. Här på Chalmers. Som jag läste. Så din karriär måste ha börjat innan vi träffades. Egentligen så började ju... Alltså logistiken är ju lite intressant. För att jag var ju inte alls inne på att läsa logistik. Jag visste ju inte vad logistik var. När jag... Det var väl inte kursen. Många som visste då, för att ämnet var väl under utveckling kan man säga. Ja, det var ju helt egentligen ganska obekant. Ja, och pratar vi 80-talet nu? Nej, vi pratar 90... slutet av 70-talet. Slutet av 70-talet. Alltså 78 någonting. Mm. Ja, då var det ju verkligen i sin linda. Det var ju materialadministration man pratade om. Ja, och då skulle jag gå en kurs som hette logistik. Jag kanske inte var den absolut mest ambitiösa på alla områden. Så att när jag gick till första lektionen så visste jag inte vad logistik var. Och jag trodde att det var någon form av talövningar, för jag visste vad logoped var. Men så var det ju inte alls, utan det var någon som hette Dag Eriksson som höll kursen. Och från den dagen så bestämde jag mig att det här är extremt kul och det här ska jag jobba med. Precis så kände jag också. Jag var på, innan jag började på Chalmers så gick jag något som heter företagsekonomi halvfart. En sån kvällskurs på Handelshögskolan. Det gick skitdåligt för jag var inte studievan eller någonting. Jag jobbade ju då. Men jag fick blodad tand. Och jag hade en föreläsning om materialadministration. Mm. Det kom in någon gästföreläsare. Någon från Handels, jag kommer inte ihåg vem. Och då insåg jag att det här vill jag jobba med. Och detta var 89-90. Något sånt. Jag fick också den upplevelsen. Det tyckte jag var väldigt, väldigt kul.
Och det är roligt, jag har haft kontakt med Dag Eriksson sedan dess till och från, men ändå. Så att det har varit fantastiskt roligt. Dag har ju varit med i alla år. I alla år. Och fortfarande är väldigt aktiv och gör bra saker. Han är vidtalad och vi har inte bokat än, men vi ska boka en tid. Vi har pratat vid, jag och Dag, och jag vill ju naturligtvis ha med honom i podden. Så att förhoppningsvis snart. Självklart, det är ju lite den moderna logistikens fader i Sverige. Ja, lite grann så. Jag vet att, var det inte han som skrev Nationalencyklopedins definition av logistik? Kan säkert vara. Alltså han var den som fick formulera den där. Kan säkert vara. Det måste jag fråga honom. Men sen så sökte jag jobb inom logistiken. Och det var väl ganska goda tider. Jag sökte 4 jobb. Och ett ville jag ha. Och jag fick de 3 andra. Och det sista det jag verkligen ville ha, det drog ut lite på tiden. Och det var på bilspedition. Så att jag fick det sen, men då hade jag redan bestämt mig för att börja på Chalmers. Mm. Och sen har jag liksom hoppat lite ut och in ur akademin. Så jag har jobbat några år i akademin och några år utanför. Mm. Tills för en 15 år sedan, någonting, när jag hoppade ur för gott, så att säga. Ja. Men det gjorde ju det, för att knyta till det här du sa, att verkliga exempel. Att man kunde lyfta in lite verkligheten in till akademin med riktiga exempel. Mm. Så det har varit väldigt, väldigt givande för mig. Däremot så har det väl inte alltid gynnat den akademiska karriären att jobba utanför. Nej, men så är det. Jag har ju lite grann samma erfarenhet. Jag har också varit ute i näringslivet. Jag var ute i 8 års tid. Och gått tillbaka. Och mina jämnåringar blir professorer nu. Och det är inte jag. Men å andra sidan så har jag fått en hel del erfarenhet under bältet som jag har extrem nytta av. Dagligen, skulle jag säga. Så att jag tycker det var en bra trade-off för min del. Så är det. Jag tycker också det har varit otroligt bra. Men det beror ju lite på vad man vill. Och det finns olika banor. Så är det. Så är det. Jag har alltid tyckt det varit väldigt kul med verkligheten. Både teorin, men också verkligheten. Mm. Och att få båda de delarna, så att säga, har varit väldigt givande. Samma för mig. Jag tycker det är otroligt attraktivt att kunna gå mellan de här 2 världarna. Och jag har ju inte lämnat verkligheten helt heller. Bara för att jag får min lön från Chalmers nu. Utan jag har rätt mycket kontakt med företag. Och intervjuar en massa experter, som sagt, i podden här. Och det gör att man får väldigt många bra exempel, som sagt. Alltså vi behöver ju både och. Vi behöver ju både de riktigt duktiga teoretikerna som utvecklar området teorimässigt. Men vi behöver ju också de som är lite åt det praktiska hållet och har kommunikationen med näringslivet. Mm. Så att båda delarna är ju viktiga. Som har hållit åkarutbildningar på kvällstid i Norrlands inland ett antal gånger till exempel. Och den typen av, alltså, ja, det är en väldigt stor, det finns en väldigt stor skillnad mellan det som händer innanför de här väggarna och det som händer utanför. Ofta. Och det ser man inte förrän man har varit där ute ett tag, tror jag. Det är ju rätt intressant att hålla utbildningar just för åkare. Mm. Alltså man håller ena dagen en klass på Chalmers. Och sen så är det ett gäng åkare som man ska ha någon utbildning för. Som kvällen innan har gjort ett försök att spränga baren. Mm. Och som inte är speciellt intresserade av det man ska prata om. Och som har en vinstmarginal på 1% och som är konkurrensutsatta. Med oschyssta metoder kanske och så vidare i en bransch som är extremt pressad. Dessutom, det är inte teori längre för dem, utan det är ju vardag. Fast det går också att göra hyfsade vinster i åkeribranschen. Det går, om man nischar sig, naturligtvis. Det kanske vi kommer till med, men det kan vi göra. Ja. Men vi är inte där än. Du började på Chalmers då på 80-90-talet. Jag började 75. På Chalmers? På Chalmers. Shit bombers, det hade jag ingen aning om att det var så. 1975. Ja. Och gick ut 81. Ja. Jag tog ett år och åkte skidor. Ja, men det var då du var student. Ja, ja, student. Ja, jag menar när du började jobba på Chalmers. Ja, då började jag 81. Du började 81 på Chalmers. Direkt efter jag hade läst 81. Och så jobbade jag 2 år, tror jag, knappt. Mm. Och sen hoppade jag in till någon slags halvprivat forskningsbolag. Mm. Och jobbade där ett antal år med SKF mycket. Fantastiskt kul projekt. Utveckla styrningen, kan man säga. Vi pratade om hur styr man en lokal verksamhet, alltså en fabrik, i ett stort företag.
Och jobbade med det ett antal år ihop med en kollega som heter Stellan, nu Knape. Det var väldigt givande och där var bland annat Dag med. Mm. Och ett antal personer från Handelshögskolan. Ingemar Claesson och Johnny Lindström, Ove Kraft och några till. Så att det blev ett antal år. Och sen så gick det över i en anställning hos Ingemar Claesson. Som är lite av en ekonomisystemguru. Mm. Och faktiskt här blev hedersdoktor på Handels för några år sedan. Just för sitt bidrag till utvecklingen inom ekonomistyrning. Men han var inte akademiker då, utan han var ute i näringslivet. Han var ute i näringslivet, mm. men också lärare på Handelshögskolan. Mm. Så då jobbade jag ett tag, jag tror jag hade 17 civilekonomer som arbetskamrat. Mm. Också väldigt givande, men jag jobbade alltid med verkligheten kan man säga, om man ska vara lite elak då. Mm. Ekonomisystem har väl också en koppling till verklighet, men lite mer mot fysiska flöden. Mm. Ja, men jag förstår. Fabriksstyrning. Ja. Mm. Det var inte transport då, utan det var produktion. Ja. Alltså, hur styr och följer man upp en fabrik och hur får man effektivitet i det? Men visst var SKF väldigt mycket pionjärer inom logistik under den tiden. De decentraliserade, eller de, förlåt, de hade en centraliseringsstrategi väldigt tidigt. Där de la väldigt mycket i ett stort centrallager istället för att decentralisera som var strategin tidigare. Ja, det hände ju väldigt mycket för att SKF som ett stort bolag hade ju många stora fabriker i Europa. Mm. Och varje fabrik var en enhet och styrde sig själv. Mm. Så att SKF Sveriges största konkurrent i Tyskland, det var SKF Tyskland. Och så kan man ju inte ha det. Nej, för det här kommer jag ihåg från, jag tror, dina föreläsningar till och med. Ja. Så då gjorde man ett upplägg med en central planeringsenhet i Europa som var fristående. Mm. Och så samordnade man verksamheten och så delade man upp sortimentet. Och så gjorde man ganska häftiga nedskärningar i sortimentet. Jag vet inte, man hade typ 50 000 artiklar på rullningslager. Och så gick man kanske till 15 000, jag kan inte exakta siffrorna, men... Men alltså ganska radikala förändringar och det här fick ju också då till följd av att många personer på ledande ställning slutade. Fabrikscheferna ute i Europa tyckte vi inte det var lika kul att samordna så att man slutade då. Det var ganska stora omvälvningar men helt nödvändigt för att bolaget skulle kunna fortsätta utvecklas. Mm. Så att det var rätt kul att få vara med där. Mm. Där. Och det var ju innan liksom datorerna fanns. Mm. Så att vi jobbade med hur kan man styra och följa upp en fabrik. Och vi valde en fabrik specifikt, som heter E-fabriken. Vi gjorde de stora volymerna av bilkulager. Mm. Och hur gjorde man då? Ja, vi gjorde så att vi samlade in resultat. Hur har det gått? Mm. Och så presenterade vi det precis efter så att säga, produktionen var gjord. För att man skulle kunna påverka sitt mål. Mm. Och så har man ett veckomål så är det ju inte intressant att veta hur det har gått 14 dagar efter. Nej. Utan det är ju intressant att veta på tisdag kväll hur ligger man till. Men hur samlar man in den data? Det måste ju vara jättejobbigt. Då köpte vi en svindyr PC. Jag tror den kostade 50 000 kronor någonting. Mm. Och så satte vi den på kontoret ute i Högsbo. Och sen så åkte vi med bil fram och tillbaka dygnet runt. Så vi hämtade in uppgifter manuellt som man fyllde i fabriken. Formulär då typ? Ja, formulär. Och så körde vi ut dem till Högsbo så slog vi in det i datorn och så körde vi bilen tillbaka till SKF och satte upp de här listorna och delade ut dem. Ja. Och det, alltså vi kunde påvisa en ganska häftig effektivitetsökning genom det här systemet vi utarbetade. Mm. Det var ganska, jag tror att vi någonstans 16-17% som man ökade effektiviteten. Så den här bilresan och datorn var lätt betalt? Ja, absolut. Ja. Alltså detta var ju ett projekt vi gjorde. Ja. Men att det var ganska häftigt att se de effekterna. Mm. Ja, vad coolt. Sånt gillar jag. Och idag kan man liksom, idag har alla en PC i fickan. Ja, för att inte tala om alla sensorer. Vi placerar ut överallt som kostar nästan ingenting. Och samlar in högkvalitativ data i realtid. Alltså det har hänt en del. Det kommer att hända ganska mycket framöver. Oh ja. Så att det var en ganska häftig tid. Men när är vi i tiden då? 80-talet? Ja, då är vi tidigt 80-tal. Mm.
Och då var det mycket, då jobbade jag mycket med fabriker. Mm. Jag fick vara med på en fantastisk resa också. Utvecklingen av Volvos fabrik i Uddevalla. Ja, just det. Från det att det inte var någonting. Och när man började starta upp verksamheten ute på Hisingen. Mm. I en kontorslokal ute vid Lindholmen. Och sen så flyttade man upp verksamheten till ett litet skjul i Uddevalla. Och sen så byggde man upp fabriken och så starten utav det. Om man har lyssnat på Gunnar Falkenmark så är det tydligen resultatet av en handshake agreement mellan Kjell-Olof Fält och P.G. Gyllenhammar. Jag tror att det är något sånt. Där PG var ordförande för den här European Roundtable, lobbyorganisationen. Mm. Och ville ha en motorväg, den här ScanLink, mellan Oslo och Hamburg. Och Uddevalla behövde det där jobben. Sen var ju PG var ju också drivande på Kalmarfabriken. Som just det. Höll på under samma, lite innan då. Sen var ju... Alltså man gjorde ju väldigt mycket erfarenheter av Uddevalla-fabriken. Mm. Som, det var väldigt mycket forskning som bedrevs i den och runt och i byggandet av den naturligtvis. Ja, och det blev ju inte riktigt som man hade tänkt. Alltså, det var ju, tanken var ju att man skulle kunna, ett arbetslag skulle kunna bygga en bil. Mm. Och då kunde man ju ta in alla konstiga varianter, alla avvikande varianter skulle man kunna bygga där. Mm. Och så skulle man få mer standardbilar på linjerna på Torslanda, som var tanken. Mm. Nu blev det ju inte så därför att människor klarar inte att bygga olika bilar. Utan det blev ju mer att man fick bygga standardbilarna i Uddevalla. Och så tog man in de avvikande varianterna på Torslanda. För där hade man ändå så mycket avvikelse så att det spelade så stor roll i det stora kaoset. Så att ja, det blev lite annorlunda. Mm. Mm. Och sen också sån här som man upptäcker efter ett tag då att man kan inte jobba flera människor på en bil samtidigt. Jag tror gränsen gick någonstans på 1,4 personer. Fler kan inte jobba på en bil. För då går man i vägen för varann och då får man för stora förluster. Det är så när vi lagar mat hemma. Vi ska vara 1,0 i köket. Ja, ja. Det går inte att vara fler. För då blir det jobbig produktionsläge. Ja. Ja. Flaskhalsarna syns med en gång. Så att det var mycket erfarenheter därifrån. Mm. Så det var några spännande år också. Mm. Men då var du mer, var du konsult eller var du forskare? Alltså du jobbade som konsult. Ja. Mm. SKF var ju mer, SKF sponsrade det här direkt. Vi jobbade mot ledningen på SKF. Mm. Volvo var ju mer som konsulter. Mm. Och jobbade med fabriksstyrning och utveckling av det. Mm. Sen har ju utvecklingen gått så här, mer mot externa logistiksystemen. Mm. Så att med diverse mellanspel på Chalmers så har jag ju sen jobbat då ute med operativt med distributionssystem. Mm. Daglig bröddistribution till 4,500 kunder runt om i Sverige. Ja, just det. Men innan du gjorde det så var du ju på Chalmers och doktorerade. Sen doktorerade jag på Chalmers. Ja, och det var ju då vi träffades första gången. Ja, jag vet, du disputerade ju 96. Precis när jag hade börjat, ja. Precis. Det var nog den första disputationen jag var på, tror jag. Det var nog din. Det var ju också rätt roligt. Jag och en kollega här som heter Roger Linda, vi hade lite målsättningar. Det är kul att resa. Mm. Vi vill resa till massa kul ställen. Och, så vi satte upp en plan på tre år, någonting. Mm. Och sa att vi vill resa till Nya Zeeland och vi vill åka till Asien och alla möjliga ställen. Och för att kunna resa så måste vi hitta bra konferenser. Mm. För att det fanns ju absolut ett seriöst inslag i det. Och de bra konferenserna, för att få åka dit så måste man forska och skriva någonting. Mm. Så att man kan säga att resandet drev forskningen. Ja, det som var moroten. Ja, och då skrev vi och presterade bra papers och så skickade vi in dem och så fick vi åka till konferenserna och så fick vi resa och se världen. Mm. Så att det var, och det här är inte unikt vet jag, utan det finns andra väldigt, väldigt framgångsrika forskarskolor i Sverige som har haft, där några individer har haft samma målsättning. Mm. Och det har funkat och det har gått bra. Och alla har varit vinnare tror jag. Mm. Ja, men det är ju en av de stora fördelarna i det här yrket, att man får se världen.
Så är det. Vi har kollegor över hela världen. För det är inte så att man får åka på konferenser, utan du måste stöta och blöta dina findings och din forskning med andra. Det ingår i kvalitetssäkringsprocessen att träffa andra och diskutera ditt ämne. Och dina kollegor finns som sagt var i alla världsdelar. Så att, det ingår som en del i jobbet att faktiskt debattera och synas ute på konferenser och presentera sin forskning. Så att, det hade ju blivit rätt tråkigt om man forskade och bara satt på sitt rum hela tiden. Utan, som du säger, att det är ju det internationella utbytet som mycket är det spännande. Det är ju det som driver utvecklingshastigheten också. Att var och en sitter på sin egen kammare, ja, då är vi tillbaka till när pionjärerna inom matematiken till exempel på 1700-talet, de träffades inte så ofta. Vilket gjorde att matematiken som hade kunnat utvecklas mycket, mycket snabbare antagligen inte gjorde det. Utan konferenserna gör ju att ämnet utvecklas fortare, helt enkelt. Första riktigt stora konferensen jag åkte till var i, och det var väl typ 91 tror jag, i Lappeenranta i Finland, och skulle presentera mitt första paper då till min doktorsavhandling. Och då var man ju verkligen uppklädd till tänderna, kostym, slips, vit skjorta, allting, ganska nervös. Och så kommer man in, och så på sessionen så är det en sessionsledare som var professor i Lund som står i ett par Bermuda shorts, en t-shirt och en baseball caps. Det fick en liten avslappnande stämning, så att det blev lite lugnare då. Så att det var ganska bra faktiskt på ett sätt. Det är ju som inom vårt fält i alla fall, att vid de stora globala konferenserna så har de stora hotshot professorerna, de har kostym och slips. Men det är väldigt, väldigt casual egentligen, för det mesta, vilket jag gillar. Tycker det är väldigt, väldigt bra. Vad forskade du inom när du doktorerade? Jag tittade mycket på det här med tidsaspekter. Alltså precis just i den vevan så hade det börjat en strömning inom logistiken som handlade om tidskompression. Alltså man kunde korta ledtider. Vid samma tidpunkt så jobbade ASEA mycket med det projekt som hette T50. Man skulle minska alla sina ledtider med 50%. Alltså både i konstruktion och utveckling, såväl som inne i fabriker och externa ledtider. Grymt ambitiöst mål. Och jag tror man nådde 47% eller någonting. Helt otroligt. Ja. Och ett exempel som florerade mycket på den tiden var en vevaxel på Volvo. Man gjorde en studie. Jättekänt. Man tittade på hur länge är vevaxeln då inom Volvos ägo. Och hur mycket av den tiden är operativt värdeskapande tid. Aktiv och passiv tid, och det var ju någon procent bara väl. Ja, inte ens det tror jag. Sex månader, och om det var en timme eller någonting sånt där. Extremt exempel, men då. Så det tittade jag på inom olika aspekter. Och det här var en period när bankräntan var, vad var den, mellan 5-10%? Ja, det var ganska högt. Ja, så att ligga ute med pengar, bundet kapital, var ju väldigt dyrt då. Också, men också det började gå upp för företagen att det skapade ju andra typer av problem. Ja. Vann man kapital så hade man mycket lager, och det skapade ineffektiviteter av många slag. Hanteringskostnader och lagerhållningskostnader. Det, jag hade faktiskt en dialog igår, jag blev intervjuad av en student. Och då lyfte jag fram att ja, lager kan vara negativt av ett antal skäl. Men man har dem av en anledning, och man måste alltid göra kalkylen. Är det här lagret värt att ha? För lagret skapar ju en enorm flexibilitet, och du får tillgång till och så vidare. Så att det här med att alltid ta bort alla lager, det funkar ju inte alltid. Nej, lager är inte alltid av ondo. Men man måste vara medveten om bägge sidorna. Så är det ju. Ja. Absolut. Så att, ja, men vad kul. Och du, då studerade du ASEA då? Under din tid som doktorand? Också. Jag har en kamrat som jobbar på ASEA på ganska hög nivå, som sa det att jag kan ordna så att du kan få träffa vår högsta vd under en timme och sitta och prata med honom. Men jag vågar aldrig det. Var det Percy då, eller? Ja, så jag hoppade över det. Han var ju en ikon. De var ju rockstars då, vd:arna på våra stora bolag. Så var det, men så är det ju nästan lite idag också. Mm.
Men just att de hade sina quirks då. Percy Barnevik hade alltid två portföljer. Och, PG hade två klockor. Och, ja, och Percy körde två overhead-apparater när han presenterade. Sådär, och alla andra skulle härma och så vidare. Ja, det blev liksom, det blev mytbildning kring de här personerna. Det var väl inte så många som var i rampljuset då. Det var några få. Mm. Och då blir det väldigt mycket fokus på de personerna. Ja, precis. Och då ville alla bli som dem då. Eller det skapade ju en kultur på företaget. Så var det ju lite. Så att, ja. Ja, det var spännande. Och sen doktorerade du 96. Så doktorerade jag 96. Mm. Under tiden undervisade du ju en massa. Jag vet att du gillar att undervisa. Och det var så jag finansierade min forskning till stora delar. Mm. Jag hade inget stort externfinansierat projekt, så, utan jag körde mycket undervisning. Mm. Och vi hade väldigt mycket undervisning. Logistik var ganska populärt. Mm. Och vi var inte så många som jobbade på institutionen. Så att det blev ganska mycket undervisnings. Mm. Jag har väl handlat i alla fall en bra bit över 100 exjobb till exempel. Det är ju lärorikt. Ja, och det är väldigt roligt. Jättekul. Det är fantastiskt roligt. Ja, jättekul. Så att så blev det. Sen så, 96 så fick jag en tjänst som forsknings någonting, forskarassistent eller någonting, efter mycket om och men, och jobbade kvar här något år eller någonting sånt innan jag drog vidare. Och då gick du till bageribranschen, va? Då gick jag till bageribranschen. Juvelbagare. Ja. Fantastiskt spännande. Coops bagerikoncern. Ja. Ja, kooperationens bageriföretag. Ja. Som var ett nedkört företag med halvbra produkter, dålig lönsamhet, dåliga produktionsfabriker. Alltså det mesta var ganska dåligt. Och du blir logistikchef. Och då blir jag logistikchef. Men fantastiskt spännande och en stor utmaning. Mm. Ja, men när det finns så mycket att göra så är det ganska lätt att hitta förbättringspotential. Ja, det var ju allt att göra kan man säga. Ja. Allt. Och när jag tog det jobbet och berättade för vänner om det här, så var det många som sa att men nej, du ska inte behöva ta ett sånt jobb, vi kan säkert ordna någonting annat som är vettigt. Men jag såg det inte så, utan jag såg det som en jättemöjlighet och en jättechans att vara med på en rolig resa. Och vi hade, när jag började, hade vi 29 nedgångna produktionsenheter. Vi hade ett enormt sortiment. Och, var det hela landet då eller? Ja, hela Sverige. Var det? Förutom Karlstad kan man säga. Okej. Därför att där hade Konsum hade en egen förening som hette Konsum Värmland som var väldigt stark. Så stark att de lånade ut pengar till övriga KF när det gick dåligt. Okay. Men i alla fall, i övrigt så hade vi princip, vi hade hela landet. Så att 29 bagerier som sagt. När jag slutade då 3,5 år senare, då hade vi 4 produktionsenheter. Helt nya produkter, och de här 4 produktionsenheterna var helt nya då i produktionsutrustning. De var antar jag att de var specialiserade då? Väldigt. Men de andra 29, gjorde de alla specialiserat eller gjorde de hela sortimentet? Nej, de eller? Gjorde i princip alltså stor, hela sortimentet. Kan man varje säga. Bageri? Ja, i stort. Det finns ju lokal efterfrågan som styr vad man gör. Ja, men det kommer jag ihåg du berätta om lussekatter bland annat i Göteborg. Ja. Att här kan man sälja lussekatter utan saffran. Ja, men så var det då att lussekatter i Göteborg skulle inte ha saffran, men övriga landet skulle ha saffran. Ja. Och brödet i södra Sverige ska vara brunt ovanpå. Alltså ett ljust bröd ska vara lite gräddat. Medan i norra Sverige ska det vara väldigt ljust. Helt otroligt. Och så heter det barkis här och bergis i övriga Sverige. Ja. Så det, ja. Men det var en fantastisk resa. En enorm omvandling av hela företaget på alla sätt. Finns det kvar idag, kooperationens eget bageri eller...? Ett stort bageri var ju ute på Hisings Backa i Göteborg. Mm. Och det finns ju inte kvar. Nej. Stockholm, San Remo-bageriet som det hette då en gång, finns inte heller kvar. Mm. Så att nej, man har ju stängt det mesta. Alltså juvelbagerierna köptes då på resan upp av ett företag som heter Solstad. Mm, just det. Ett jättestort danskt bageriföretag. Och du var kvar under den resan också? Jag var kvar under den resan. Mm. Och det var mycket spännande. Vi gjorde ju... Det var ju många försök och vi skulle gå ihop med andra och köpa upp och köpas upp. Och det var nattliga, hemliga
förhandlingar med diverse parter. Och ja. Men om man ser då, alla som har jobbat i livsmedelsbranschen i detaljhandelsledet vet ju att det är en speciell typ av leverantör. De brödbilarna som i princip tar hand om sitt eget lager i butik och så vidare. Det där har ju transformerats bara de sista 10 åren och nu bakas ju jättemycket av i butik och sådär. Har du följt den här utvecklingen? Ja, vi var ju med på den resan. Ja. Med bake-off-bröden och även vi levererar ju till butikerna och så plockade de in bröden. Mm. Och så jobbade vi också mot en förändring att vi skulle plocka in bröden. Och då innebär det att då ska man inte ha chaufför, då ska man ha säljare som har med sig lagret och plockar in. Mm. Det där är en enorm förändring. Mm. Det måste vara dyrt att hålla på med. Alltså mobila säljare som är ute. Ja, det är klart. Och gå från att man har levererat och sålt till att man plockar in och har fria returer. Och, jag var med, vi tog bort bakdag på brödet. Mm. Och det blev ramaskri i Sverige. Men det står ju på de flesta nu, va? Nu, ja. Ja. Men vi gjorde ett experiment i realtid, så att säga. Vi tog 3 stora enheter i Sverige och så tog vi bort bakdag och så kollade vi vad som hände. Mm. Och försäljningen minskade med 2,5% ungefär. Oj. Inte folk, mer. Därför folk kör, tittar inte på bakdag, de klämmer på bröden. Mm. Ja, men så är det ju. Och känner de det färskt. Mm. Så att, men nu har det kommit tillbaka igen. Mm. Och det finns inget, alltså bakdag finns, då fanns i alla fall inget krav på att det var tvunget att stå. Mm. Utan det var bäst före var lag på. Så att. Hur, det kanske du inte vet, men hur stor andel av produktionskostnaden är energi när man gör bröd? Ingen aning. Jag kan tänka mig att den är betydande energiräkning för bagerier. Ja, ugnarna är ju ganska stora. Ja, och min teori då, som jag inte har belägg för, men det är att just hela bake-off-boomen, att det bakas av i butik, är lönsamt för bagerierna. Så kan det ju vara, därför att du måste ju på något sätt ta bort värmen i bagerierna för det blir så varmt. Mm. Men om du har en livsmedelsbutik där du har ett relativt litet värmetillskott så kan ju det hjälpa till i uppvärmningen av lokalen. Och. Ja, och du får en premiumprodukt så du kan ju lätt lägga på, ta det dubbla för en butiksbakad limpa mot om den är bageribakad dessutom. Så du kan ha ett högre försäljningspris men en lägre produktionskostnad. Så är det. Så är det. Men en av de stora syftena med att ha butiksbakning, det är ju att det ska lukta gott i butiken och vara trevligt. Och det är det ju. Och det gör det ju. Ja. Verkligen. Sen tycker jag det, alltså baguetter och sånt här, bake-off-baguetter, de är inte speciellt goda. Inte som när man går till franska bageri. Alltså, det är ett hantverk bakom det där. Ah, ja, men jag håller med. Det märks att det är industriellt producerat. Så är det. Ja. Så är det. Men det finns vissa av de här butiksbakar tycker jag faktiskt är bra. Men, en del, ja. Mm. Absolut. I min by där jag bor, där har vi ett hembageri som har dealat med mataffären. Så de har en egen avdelning i mataffären som hembageriet levererar in till. Och de har ugn på plats. Så de kommer dit med sina plåtar. Och det är ju inte industriellt utan det är handgjort. Då. Och sen har de ett annat sortiment i själva bageriet. Så att de har ett specifikt sortiment för ICA-butiken och ett för bageriet. Men så är det här också på många ställen. Att ICA har små avdelningar med lokalbakat bröd. Och det är jag tycker det är jättebra. Ja, det är det. Absolut. Absolut. Men du var med Solstad då. Du jobbade i en dansk koncern. Ja. Hur var det? Med danskar. Ja. Det är annorlunda. Jag har förstått det. Danmark är... Vi har en annan kultur i Sverige jämfört med Danmark. Min kollega på den danska fabriken som också var logistikchef, han valde att ha sitt kontor ute i fabriken. Mm. Och det var ansågs mycket suspekt. Och jag vet inte om han blev betraktad som avvikande, men lite var det nog så. Mm. Den stora fördelen är ju att han var den enda som visste riktigt vad som hände. Mm. För han hade ju koll på hur produktionen gick. Ja. När han såg. Jag har alltid trott på att om man ska jobba med operativ verksamhet, då ska man ha närhet till den verksamheten. Mm. Är man logistikchef, då ska man sitta ute i verkligheten och se verkligheten. Mm. Till exempel att ha koll över lastportar, in- och utlastningen eller någonting. Mm. Har man sitt kontor där, då ser man vad som händer. Mm.
Sen förstår jag att en logistikkoncerndirektör kanske inte riktigt kan göra så. Men alltså jobbar man med operativ logistik, då ska man veta vad som händer. Mm. Jag tror det är en bra premiss. Och sen är det roligt. Ja, visst är det. Det är mycket roligt. Man ska göra det man tycker är kul. Så är det. Ja. Så är det. Och efter ett tag så tyckte du något annat var kul? Ja, sen hoppade jag väl tillbaka till Chalmers igen. Just det. Och fick ett lektorat. Mm. På Chalmers. Och då var jag doktorand här. Ja. Det här var 90-någonting, 90 i slutet 90-talet, va? Ja. Mm. Och tanken var att jag skulle forska. Mm. Jag har alltid tyckt forskning är roligt. Men det blev inte riktigt så, utan då blev jag mycket administratör, vilket också var spännande. Ja, det handlade om I-linjen ett tag, va? Ja. Mm. Så jag var vice dekan, hette det då. Mm. Och jobbade mycket med undervisningen på, ansvarig för I-programmet och de utbildningar som var på I. Du var väl med och utvecklade den nya logistikkursen som vi fortfarande ger här? Så, och sen var jag också med i en grupp som jobbade med det här Bologna-systemet 3+2. Mm, det är vi inne i nu. Ja, och Chalmers var först i Sverige. Mm. Så att jag la kanske halva tiden på det och så la jag halva tiden på I. Och då blir det inte så mycket tid kvar till forskning. Nej, men det är ju så det är när man jobbar med administrativt. Ja, så jag var här några år. Mm. Men sen så kände jag väl att det blev inte riktigt forskning. Det var ju kul också det jag gjorde, men det var inte riktigt det som var meningen. Mm. Bologna-systemet då, för det som inte vet, är att man läser en bachelor, som det heter, på universitet. Det tar 3 år. Och det är en examen i sig. Och med den examen i ryggen så kan du sen söka till ett mastersprogram på 2 år. Var som helst i världen egentligen. Så att man delar upp utbildningen i 3+2 år istället för... Som när jag gick och John gick så var det civilingenjör 4,5 år. Och det var liksom en utbildning då. Och det här, med det här nya systemet så får man en väldigt stor rörlighet. Så de sista 2 åren på Chalmers ges alltid på engelska till exempel. Och vi har studenter från hela världen. Och våra studenter åker ut och studerar i hela världen. Så att jag tycker den reformen var väldigt bra. Det var den, absolut. Det var lite knöligt i början då. Mycket diskussion om det skulle vara på engelska eller inte de sista åren. Men det har blivit väldigt bra. Mm, jag tycker det är väldigt lyft. Bra. Jag hade velat gå det systemet själv. Jag har en dotter som läste 3 år till kandidat. Och sen så hoppade ut i världen och läste sin master. Mm. Och det är... Idag har det blivit mycket lättare att göra det och det bjuds mycket mer möjligheter. Mm. Ja, det skapar enorma nätverk och möjligheter i ung ålder också för de flesta. Så de har nytta av hela livet. Absolut, absolut. Verkligen. Men som sagt, du var här några år. Sen så fick jag ett erbjudande att börja på Schenker. Mm. Och hålla i den avdelningen som jobbar med de största kunderna i Sverige. Mm. Key Account Management. Så det gjorde jag. Fantastiskt spännande. Detta var runt millennieskiftet någonstans, eller? Ja. Mm. Och 2002. Vad gör man som... Var du jobbar du med Key Account Managers? Eller var du Key Account Manager? Nej, jag var chef för Key Account Managers. Du var chef för Key Account Managers. Så det var en avdelning med 15 Key Account Managers. Mm. Eller något. Och så var det ett antal koordinatorer. Mm. Och vi gjorde affärerna med de stora kunderna i Sverige. Mm. Och då var ju chefen var ju Håkan Buske som också var doktorand där en gång i tiden. Just det. Och en kollega var Magnus Strand som också var kollega här. Mm. Så det var lite roligt. Vi åkte på något kundbesök ihop vi tre och då sa Håkan då att här sitter vi, alla tre har forskat på Chalmers. Mm. Nej, men så är det. Så det var lite roligt. Mm. Och Schenker är ett fantastiskt företag tycker jag. Det är stort, det är effektivt, det har muskler, jobbar mycket med kvalitet, grön utveckling. Mm. Jag vet att vid något tillfälle så fick vi brev från en stor kund som sa att nu får ni ge er, ni jobbar lite för mycket med det här med miljö. Och det är lite roligt hur tiden ändras. Mm. Var du med under tiden Schenker blev uppköpt av Deutsche Bank? Nej, det var nog alldeles innan jag började, tror jag. Så du gick jo, det var jag för just namn. Jo.
Det var ju Stinnes först. Mm. Och sen så kom Deutsche Bahn in. Jag köpte Stinnes, ja. Ja, just det. Mm. Precis. Mm. Jo då, så var det. Så då var det skärmösa på? Eller ja, märkte ni av det? Det var inte så mycket. Alltså, jag tycker... Schenker har alltid varit ett företag som har styrts väldigt lokalt. Mm. Alltså man har styrt företaget underifrån på något sätt. Och den känslan var väldigt mycket när jag jobbade där. Finns bilspedition själen kvar i Sverige? Ja, det gjorde det när jag jobbade där. Mm. I väldigt hög grad, ska jag säga. Mm. Till skillnad från DHL som är mer styrt från andra hållet. Mm. Så att det fanns en väldigt skillnad. Det finns väldiga fördelar med att ha den starka lokala förankringen som Schenker har. Alltså det finns en väldigt bra närhet till kunden, tycker jag. Mm. Problemet blev ju att när man jobbar med stora affärer som är alltså som sprider över hela Sverige, då måste du ha acceptans i alla delar. Och det är väldigt svårt i ett sånt decentraliserat företag. Mm. Så att för key account management så är det mycket jobbigare. Eller var mycket jobbigare att jobba i Schenker än i ett företag som DHL. Sålde ni mer internt än externt? Ja, men det handlar ju... Eller hur, key account management är ju inte för mig... Det handlar inte om att sälja. Nej. Alltså en key account manager är inte en säljare. Nej, men du förstår vad jag menar. Alltså, ja. Hade ni ett jobb att få organisationen att förstå absolut vikten av de här kunderna? Ja, ja. Ja, det var det jag menade med att sälja internt. Ja. Så att det handlade ju mer om att övertyga och få ihop affären internt. Mm. Än att övertyga kunden. Mm. Så att det är en skillnad då att key account managern är ju liksom kundens representant in i det egna företaget på något sätt. Och då sitter ni med hela den här gungor och karusellkalkylen, men det gör ju inte den lokala terminalen till exempel, eller lokala. Jag kan tänka mig att det är mycket pedagogik inblandat där att förklara. Ja. Ja. Och ibland, alltså det kan ju vara att man tar en stor affär som är jättelönsam och jättebra på alla sätt för 20 lokala enheter i Sverige. Men olönsam för en. Men jätteolönsam för en. Mm. Den är inte helt enkel. Inte om alla har resultatansvar. Då måste man kunna liksom... Ja, jag kan förstå. Mm. Och det var ju hela tiden syftet med Schenker. Det var att driv lönsamhetsansvaret så decentraliserat som möjligt. Mm. Och den konstruktionen, den måste man ju slåss mot om man jobbar med key accounts. Så är det. Mm. Men det var en jättespännande resa, det var fantastiskt att få vara med. Mm. Hur länge var du där? Totalt sett var jag på Schenker i 9 år. Mm. Då jobbade jag på key account management, jag vet inte, 5 år. Och sen jobbade jag på marknadsfunktionen i något år. Och sen jobbade jag på deras konsultdel i 2 år. Mm. Så det var lite olika. Mm. Just Schenker Consulting har vi haft Linda tidigare, så att kan länka 3 avsnittet. Linda har jag ju varit arbetskamrat med då. Ja, det gjorde du, ja. En gång i tiden. Mm. Haft Bosse Hallams som gäst också, och du måste väl ha varit kollega med honom. Absolut, ja. Absolut. Så och hade en fantastiskt bra chef som heter Mattias Kettelöjt på Schenker Consulting. Han är bokad. Ja. Jag fick ett mejl idag, vi fick tyvärr ställa in, men det kommer snart, jag lovar. Mattias står på min lista. Väldigt dynamisk och en person som jag tycker är väldigt bra om. Mm. Han är, där blir det fart i det avsnittet, det kan jag vara. Det är helt klart. Så att, okej, men när slutar du på Schenker då? Sen så slutade jag där 2006 någonting. Mm. Och då blev du konsult? Och då blev jag konsult. Mm. På VSP va? Ja. Mm. Så det var också spännande. Vad gjorde du där? VSP är ju egentligen en byggkonsult från början. Samhällsbyggnad. Mm. Det. Och jobba med godsfrågor. Så jag blev någon halvchef där. Mm. Rekryterades av en gammal kollega från Chalmers som heter Jonas Weidringer. Mm. Honom träffade jag igår. Ja. Mm. Som har börjat i Borås. Yes, han är lektor i Borås. Högskolan. Mm. Så att... då jobbade jag där ett antal år. Med konsultuppdrag, helt enkelt. Mm. Mycket åt det offentliga hållet. Utredningar. Och då har ju liksom min inriktning lite glidit över från det interna. Mm. Produktionslogistiken mer åt den externa
logistiken. Trafik, transport, godstransporter, helt enkelt. Men under den resan fram dit så har du ju testat på extremt många olika perspektiv. Ja. Det måste vara enormt givande att ha alla de här med sig. Men alltså både att sitta på köpar- och säljarsidan. Ja, och sitta på i akademin, sitta i näringslivet. Och offentliga och det privata. Ja. Och få ihop de bilderna då. Ja, för där du är nu, dit du gick efter VSP då. Så nu jobbar du åt Göteborgs stad. Nu jobbar jag åt Göteborgs stad. Bland annat. Jag har ju en lite delad roll. Dels så driver jag logistikstiftelsen LTS. Mm. Och dels så jobbar jag för näringslivsbolaget i Göteborg. Så att vi är Göteborgs näringslivskontor. Vi heter Business Region Göteborg. Precis. Men vi jobbar för Göteborgsregionens 13 kommuner. Mm. Så att vi jobbar lite bredare än Göteborgs stads gränser. Mm. Ja, det måste man ju göra naturligtvis. Det är ju regionen som är det intressanta. Ja, i ett logistikperspektiv så kan man inte avgränsa sig. Alltså godset bryr sig inte om det är Göteborg eller Mölndal, liksom. Nej. Att det finns en administrativ gräns. Och det är fortfarande nummer ett, va? I rankinglistor och så, Göteborg? Göteborg kommer alltid vara nummer ett. Mm. Kommer alltid vara nummer ett. sen tidningen Intelligent Logistik som är alldeles utmärkt tidning och jättebra chefredaktör. Mm. Har då flyttat upp Örebro till delad första plats med Göteborg. Mm. Vilket beror på ett antal teknikaliteter i hur de mäter. Jag skulle kunna gå in på det. Men jag tror inte det vore så bra för tidningen att lyfta upp Örebro före Göteborg. Därför att det skulle inte vara riktigt realistiskt. Och det tror jag det kanske är så att jag har intervjuat journalister förut. Att jag får sätta Hilda i stolen mitt emot och så får vi ta ett snack om hur det är att driva en logistiktidning i Sverige. Hilda är en fantastiskt bra person som gör en fantastiskt bra tidning. Mm, ja, den är jättebra, verkligen. Så att jag har ju haft Anders Karlsson tidigare, så att det kanske är läge att plocka in ytterligare en journalist. Det tror jag absolut. Mm. Absolut. Definitivt. Så att om du hör detta, Hilda, vi bokar en tid. Så att nu blir det ännu mer fokus på det offentliga. Mm. Och det är också fantastiskt spännande. Men det du jobbar med nu, är det att stödja etableringar eller är det marknadsföring av Göteborg eller Västsverige som en region när utländska aktörer ska ta sig hit? Eller vad jobbar du med? Vad fyller du dagarna med? Du skulle kunna fortsätta att räkna upp exempel. Jag skulle kunna säga ja till alltihop. Ja, jag kan tänka mig det. Så att jag jobbar med allting som har med logistik, externa transporter, infrastruktur att göra. Mm. Så jag ansvarar för infrastruktur och logistikfrågor generellt på Business Region. Och då blir det högt som lågt. Så att, när det är stora nya etableringar så är ju infrastruktur till exempel en väldigt viktig bit. Och då är jag med i de delarna. Mm. Men ni sitter ju inte på en budget, utan ni är någon slags kontaktlänk mellan staden och de som sitter på infrastrukturbesluten och de som kommer hit och vill etablera sig. Eller redan finns här kanske också. Vi är stadens gränssnitt mot näringslivet. Mm. Alltså vi är de som har näringslivskontakterna. Mm. Inom Göteborg. Jag har ju tidigare pratat med Erik Behm som är en av dina kollegor. Också. Så vi länkar till det avsnittet. Det var nog mitt typ tredje eller fjärde avsnitt. Så det var väldigt tidigt. Hur hanterar man till exempel digitaliseringen? Automationselektrifieringen? De här jättetrenderna. Det är väldigt, väldigt stora områden som vi jobbar mycket med just nu. Kan tänka mig det. Både när det gäller projekt, men också stadens utveckling inom de här områdena. Vi har uppdrag att jobba just med de här frågorna. Alltså hur kommer digitaliseringen att påverka? Så att det är stora projekt. Vi var med i den här elektriska bussen, buss 55. Mm. Var vi en av de aktiva parterna som jobbade. Den åker jag nästan varje dag. Och vi jobbar mycket med till exempel Volvobolagen. Mm. Trafikverket, Trafikkontoret och ett antal andra parter. När det gäller då utveckling inom elektrifieringsområdet. Mm. Jag vet ju att det har pratats om att Göteborg ska bli som ett living lab. Alltså att det ska gå snabbt att dra igång tester och sånt i Göteborg. Hur går det med det där? Den dialogen? Det går ganska bra tycker jag. Det är en uttalad målsättning att vi vill ha hit test och demo.
och visa upp verksamheter. Och nu har vi det ju så väl förspänt att vi har ju fantastisk fordonsindustri här. Och ett antal andra väldigt, väldigt duktiga företag som liksom är knutna till det området. Så vi har otroligt bra förutsättningar att göra det. Nu har vi ju inlett samarbeten och startat upp någonting som heter Testbed Sverige. Och, eller ja, Testbed Göteborg. Och försöker få igång verksamheter. Så att vi tillsammans med Chalmers, tillsammans med Rice, håller på att ta fram nya saker och testa. Rice är så statligt ägda forskningsinstitut. Samlat i ett bolag. Sen något år tillbaka. Gamla Victoria och ja, massa enheter. SP, Victoria-institutet. Asta Seer och ett antal. Om jag har tid idag så ska jag upp och åka våra nya självkörande buss som startade här igår. Ja. Det går, jag trodde först att det skulle gå internt. Den går ju mellan två Chalmers. Chalmers huvudentré och Chalmers bibliotek. Men den går på allmän väg. Jag trodde den skulle gå internt på området bara. Men den kör på gator där andra bilar också får lov att köra. Och den går i 20 km i timmen. Och ja, den är helt förarlös. Det är jätteintressant. Ja, det är skitfräckt. Så att jag måste upp och testa den idag. Den kommer att gå här i 4 veckor nu. Så att när ni hör detta så har den redan slutat gå. Men det kommer ju att komma mer sånt här. Alltså det är ju, jag väntar ju på vår första helt autonoma posthanteringssystem på Chalmers. Vi delar fortfarande ut en del fysiska paket och brev och sånt här. Det hade varit fint. Ha det här på Chalmersområdet. Att vi skulle kunna bli en testbädd också för sånt. Och det vet jag att det snackas ju mycket om det där. Alltså det, hela den utvecklingen är ju både spännande och lite... Alltså, ja, man vet inte riktigt vad som kommer hända. Vad vi vet, eller vad vi är helt säkra på, det är ju att automatisering, digitalisering, effektivisering och så vidare kommer att plocka bort mängder med jobb. Och då pratar vi framförallt om lågkvalificerade jobben. Och de finns ju till väldigt stor del inom logistiksektorn. Så är det. Hanteringsjobb eller lyfta lådor. Och samtidigt som en av de största utmaningarna vi har i vårt samhälle, det är ju att få in människor som inte har så höga kvalifikationer i arbetslivet. Och logistikjobben är ju en väldigt bra ingångsport. Så är det. I ett arbetsliv. Och om man nu rationaliserar bort de jobben först, så har vi en jätteutmaning. Jag frågar alltid mina logistikstudenter, jag frågar dem en massa saker, men en fråga jag nästan alltid ställer är, eller två frågor. Den ena frågan är om någon har jobbat på McDonald's. Och det är alltid några som har gjort. Och den andra är om någon har jobbat på lager. Och det är det ganska många som har gjort. Det är instegsjobb, båda de där. Ja. Och de håller på att försvinna. Båda de där, den typen av jobb. Och det är frågan om, som sagt, vad, kommer det krävas en utbildning för att göra de enklaste jobben i framtiden? Det är ju nästan en filosofisk fråga. Vad ska vi lägga vår tid på? Den kan vi nog inte adressera i den här podden riktigt så. Men... ja, det diskuteras mycket. Men förr var det ju så, alltså, när jag studerade så var ju ungefär att fanns det inget annat skulle man alltid ta jobb på bandet på Volvo. Där behövde man inte kunna någonting. Jag menar, det, så är det inte riktigt. Absolut inte. Och in i en verkstadsindustri idag är inte så himla enkelt. Alltså, det, man får ganska duktig. Och det krävs mycket för att göra det. Så att det har ju förändrats. Jo, samhället förändras väldigt, väldigt snabbt nu. En annan sak som jag ser är elektrifieringen av transportsystemet. Och det är väl något som i allra högsta grad måste påverka stadsbilden i en stad som Göteborg. Vi måste kunna se till så att folk kan ladda sina bilar där de behöver. Energibolagen som tidigare levererade el och fjärrvärme blir nu konkurrenter till bränslebolagen. Och börjar köpa parkeringshus och annat. Det ser man lite överallt. Det där måste väl vara på din radar också. Så är det. Det är ett stort problem för oss. En kollega till mig berättade, han sitter i styrelsen för deras radhusområde, men de har en samfällighet med garagelänga. Alla ska ha el nu då. Och så kommer det tre stycken och säger, nu har vi köpt elbilar. Och då skickar de ju med sådana här laddare till. Och säger de att vi vill ha el. Och då går man in och begär en offert från elbolaget och så kostar det 500 000 kronor för tre uttag. Ja, och så har man liksom 130 parkerings... Så just när vi trodde att nu är fiberhelvetet nedgrävt och klart, så kommer man till nästa grej då, att elsystemet inte är dimensionerat för att konkurrera bort bensinbolagen. Så är det. Ja. Sen
Sen ser jag en oro i den, som jag tycker många gånger, väldigt extrema bilfientligheten som Göteborgs stad står för. Mm. Jag tycker det är problematiskt. Alltså man är inte emot utsläpp, man är emot bil. Mm. Och då hjälper ju inte om det är en förarlös bil eller om det är en effektiv bil. Eller, nej. Kan du ge exempel? Det är bilen alltså som sådan som ska bort till varje pris. Okej. Okay. Men det här är en politisk... Ja, det är det. Ja, även på tjänstemannanivå. Mm. Otroligt stark. Vi lever inte i... Alltså jag är inte för att vi ska köra bil på Kungsgatan. Jag tror absolut att vi ska ha ett bilfritt centrum. Mm. En liten del av stan ska absolut vara bilfri. Men när vi i ytterområdena pratar om att vi ska ta bort bilplatser och parkering, mm, så tror inte jag på det. Jag tror att det är väldigt svårt. Eller så måste vi acceptera en längre omställningstid än ett par år. Mm. Att ute i ytterområdena bygga bostäder utan parkeringsplatser tycker jag inte riktigt är vettigt. Mm. Och jag tror att man skulle behöva en mycket bättre strategi för hur bilen ska finnas i vårt samhälle än vad det gör idag. Idag är man, väldigt många är väldigt mycket bara emot. Det saknas ju inte strategidokument, men de pekar åt väldigt olika håll. Och det är naturligtvis mycket politik i detta också. Vem som just nu sitter och styr agendan, vilka strategidokument är viktiga att lyssna på just nu? Så är det. Det har man ju lärt sig lite grann, att det är ju så det fungerar i stan, att man, man tar fram ett strategidokument och så får man beslut på det, och sen så kan man liksom bara köra alla små beslut genom att hänvisa till strategidokumentet. Men just bilparkeringsfrågan är någonting som har tagit ganska mycket kraft. De nya områdena vi bygger i stan vill vi ha blandstad. Blandstad är det man ska bygga idag. Och det bygger egentligen på att det bor... vi ska ju förtäta stan och då ska vi bygga blandstad. Och det bygger på att där bor folk blandat med att det finns kontor, man jobbar och där finns verksamheter och handel. Så det är bottenplanen på alla hus idag, så ska det finnas butiker. Mm. Det är bara att en butik i de här ofta B- och C-lägena, de kräver en upptagning av folk över ganska stora områden. Och då är det sällanköpsvaror. Det är naivt att tro att folk tar bussen dit och handlar. Alltså ja, framförallt så e-handlar väl folk mer och mer dessutom. Också. Och då, alltså man behöver en tillgänglighet. Mm. Och man måste kunna parkera utanför butiken. Annars finns det ingen bärighet. Nej. Alltså man plockar bort möjligheten att överleva för butikerna. Man kommer inte få butiker i bottenplanen på husen. Så enkelt. Vi ser idag handeln inne i centrala Göteborg går på knäna. Det går riktigt illa. Bron, alltså man har ju rivit en bro för att bygga om den. Jag åker runt det varje morgon. Efter den revs, nu står det ju stilla olika orsaker, så har ju handeln minskat sin omsättning dramatiskt i stan. Mm. För tillgängligheten har blivit sämre. Det är ju bron över kanalen vid Grönsakstorget. Ja. Alltså, jag är inte sån som måste åka bil alltid. Jag åker alltid buss till jobbet. Mm. Jag har årskort i kollektivtrafiken. Men ibland så behöver jag min bil. Och då behöver jag kunna parkera någonstans. Ja. Komplicerade frågor där. Om vi har hållit på snart en timme. Om du skulle säga om framtiden då, just nu sitter du på Göteborgs stad eller jobbar för regionen här, som du får själv välja om du vill fokusera på det, men det är väl kanske en lämplig, du jobbar ju med den typen av frågor. Hur ser Göteborg eller Västsverige ut om 15-20 år? Det går väldigt, väldigt bra för Göteborg. Mm. Väldigt bra. Vi har en fantastisk utveckling med fordonsindustrin. Men vi har också enorma utmaningar. Det här med att få in människor i arbete till exempel. Vi har ingen arbetslöshet idag egentligen. Vi har stora kompetensbrister. Mm. Samtidigt som vi har människor som står extremt långt utanför arbetsmarknaden. Det är en extrem utmaning för oss om det ska gå bra. Sen för att fortsätta, att det fortsatt ska gå bra, så behöver vi ett antal saker. Och där finns ju det här med infrastrukturen, tillgängligheten, möjligheten att kunna etablera verksamheter. Mm. Alltså logistik. Framtidens lager är antingen väldigt små och ligger inne i centrum i princip.
för att kunna distribuera e-handeln. Eller så är det jättestora enheter som distribuerar ut till hela Skandinavien. Som ligger på en åker någonstans då. Och då måste vi kunna erbjuda mark. Mm. Och vi behöver alltså många hundratusen kvadratmeter mark om året för att kunna få hit verksamheter. Och då handlar det ju om att vidga radien. Höja, alltså, man måste längre från centrum för att hitta den marken idag. Så är det. Så att jag tror att utvecklingen är väldigt stark. Vi kommer att se uppkoppling, automatisering, digitalisering, effektivisering. Mm. Det är väl lite av samma område. Och det kommer att omdana vårt samhälle. Mm. Det kommer att se annorlunda ut. Helt klart. Definitivt, jag håller med. Men riktigt hur det kommer att te sig, det vet vi inte. Nej, det är en resa vi är på. Och det är väldigt spännande att få vara med på det här. Ja, men det är som jag funderar, jag har nog sagt i något tidigare avsnitt att när Spinning Jenny kom då 1700-talet och drog igång det vi kallar den industriella revolutionen som höll på då ganska länge, så vi kallar ju den perioden nu för den industriella revolutionen, men det gjorde man ju inte då. Då såg man bara, åh, nu kan jag göra det här lite billigare, nu kan jag göra det här lite bättre, nu kan jag ersätta en människa med den här maskinen, men man såg sig inte som att nu exploaterar vi den industriella revolutionen. Det var ingen som sa då. Utan det är först historikerna som har kallat den perioden för det. Och då har jag funderat lite grann på vad kommer man att kalla vår period om 50 år. Det är inte säkert att det kommer att vara den digitala revolutionen. Det kanske är något annat. Sen är en av de stora utmaningarna jag tycker just nu, det är att få alltså samhällsplaneringen och förstå vikten av logistik. Att vi behöver logistik. Det är viktigt. Mm. Vi kan inte producera allting lokalt. Och det är kanske varken effektivt, kostnadsmässigt eller miljömässigt att göra det. Det vill man ju inte, nej. Och då måste vi, den måste få ta plats. Ja, den här blandstaden du pratar om, alla dessa butiksfönster då, eller butikslokaler eller restauranger, antar jag att många av dem vill vara. Så vet jag pratade ju med en restauranggrossist och de sa att en restaurang har minst 4 leveranser per dag. Till en restaurang. Så är det. Ofta fler. För man har olika leverantörer. Och grannen har antagligen 4 andra leverantörer än vad du har. Om du har öppnat en restaurang. De är ju transportgeneratorer. Alla de här verksamheterna. De genererar flöden och sånt. Och det måste man ju ta höjd för. Om man nu ska bygga nytt. Om man har en greenfield-utveckling. Där det inte står något idag. Så måste man ju tänka på det. Och det vet jag att det gör man ju. Som är i Frihamnen nu till exempel i Göteborg. Men det handlar ju lika mycket om att säkerställa att gamla områden klarar av att utvecklas med att vi får fler restauranger, mer nöjen, fler vill flytta till staden och så vidare. Och bort med parkeringsplatserna kanske då. Då kommer man ju bygga verksamhet där. Och den kommer att driva fler transporter. Jag läser alla stadsplaner som görs i Göteborg. Mm. Och tittar man på de här nya områdena som ska byggas så läser du cykel, det står 80 gånger. Mm. Men det står aldrig lastzon eller någonting sånt, va? Nej, det där oroar mig lite grann. Finns inte. Dyr mark i stan ska vi utnyttja till mycket värdeskapande verksamhet. Ja, men hur ska vi få ut sopor ur stan? Mm. Alltså, vi måste vika dyr mark till lågvärdig verksamhet. Och det förstår man inte. Och det är inte av elakhet man inte ritar in detta. Nej. Därför man förstår inte. Så att där har vi fortfarande en resa att göra. Att få folk att förstå att vi måste ha med logistiken. Man kan ju se en stad som ett system med en massbalans. Alla kilon som flödar in i stan av varor, personer, fordon och allting. Det ska, om inte det stannar kvar så ska det ut igen. Och det försvinner ut på vägar, det försvinner ut i avloppssystemet, det försvinner ut i sopsystemen och annat, eller i folks händer när de bär. Men det ska ut därifrån igen. Ja. Och ofta ska det byta ägare någonstans i mitten. All den här massan ska flytta över mellan olika system och sådär. Och ser man det så inser man ganska lätt att det är en väldigt trång sektor. Och ju fler som flyttar in i städer, och jag vet inte hur urbaniseringstakten är, den fortfarande bland de högsta i Europa, i Sverige. Ja, den är jättehög. Vilket betyder att fler och fler vill bo i städer och vill flytta dit. Och det kommer att generera mer och mer transporter och mer flöden. Vi ska ju bygga ett Halmstad här inom inte allt för många år. Ett nytt Halmstad. Mm. Ja, det är ganska mycket. Och då brukar Stockholm säga att vi bygger ett nytt Göteborg. jo, men alltså,
jag ser inte den här tävlingen som särskilt relevant mellan städerna egentligen, utan det är två utvecklingsregioner. Vi har flera sådana i Sverige. Folk vill bo i städer och då måste man se till så de kan göra det. Jag tror på ett starkt Stockholm. Jag tycker det är jättebra. Det är bra för Sverige. Jag blir väldigt oroad när Stockholm ser inte utanför liksom sin kant på stan. Och när man pratar om järnväg Stockholm-Oslo framför Oslo, Göteborg, Köpenhamn, då är det någonting som inte är riktigt rätt. Så att det behövs ju någon med den här systemvyn då, som när du var, behöver Sverige en key account manager? Jag tror att Göteborg måste bli mycket, mycket duktigare att sälja in sig i Stockholm. För det är där de stora besluten fattas. Jag förstår vad analogin till ditt jobb på Schenker då, om vi ska avsluta. Behöver Sverige en key account manager som håller ögonen på helheten? Och det ska ju vara våran riksdag som gör det, men gör de det? Ja, men man är ju väldigt fokuserad på just Stockholm. Så är det. Är det vårat key account? Jag tror att Göteborg skulle behöva ett par key account managers som sålde in stan i rikspolitiken. John, tack så jättemycket. Det får bli slutordet. Det var väldigt kul att ha det här. En timme går otroligt fort. Det går jättefort, framförallt om man har roligt. Och man lär känna folk som man trodde man kände. Så är det varje gång. Jag tycker det. Jag älskar att göra det här och hoppas det märks. Och alla gäster hittills har sagt att det har varit väldigt roligt att vara med också. Och tack till dig som lyssnar och hör av dig. Och det ligger som sagt alltid en enkät uppe på logistikpodden.se där du kan gå in och säga vad du tycker om podden. Ha det så bra. Vi hörs. Logistikpodden.